Då ska jag visa hur man gör en typ bulldog-variant. Man har en form som är slitsad längst bak, så man kan sätta in den här curlytail-skärten. Det finns även en krok som i det här fallet är satt bly på den där för att få lite tyngd. Och skärten görs då separat av en skärbräda. Den här formen är då tillverkad i silikon och gjort bara kroppen i. Och längst bak är den slitsad så man kan stoppa in den här skärten. Och i det här fallet så är det ju så att det är satt bly på den där för att man ska få lite tyngd på. Längst bak så sätter man då fast den här curlytail-skärten. Och då beror på om man vill ha den här att vara uppåt eller neråt. Den här skärten. Sätter man in den i mitten, var noga med så att den hamnar rätt. Och att man har, att det ska finnas material på varsin sida här. Nu när man fyller i. Då ska det finnas möjlighet för den här varma plasten att fästa. Nu kommer den här att vara redo för att hälla i gjutmassan. Då är det bara att hälla i. Och då är det viktigt att man ser till att det kommer plast på varsin sida om den här. Så att det hinner fästa och smälta fast i varandra. Så nu är det bara att hälla och gärna hälla lite över full form. Det är nämligen så att det här härdar eller kallnar så sjunker den ihop lite grann. Där. Det är bara att vänta några minuter innan vi plundrar formen. Så där, då har det gått några minuter och vi ska ta och plundra formen. Då ser man att det finns lite ljudskägg kvar här uppe som man kan ta bort. Men i alla fall till att börja med så är något silikon, det är så pass mjukt så det är bara att lyfta upp den här. Där. Och fram kommer ju en den här curly tail. Som kommer att fungera jättebra.